Tyvärr är den främste svenske historieberättaren Hans Villius död. Men innan han dog så fick vi följande berättelse. Det gick hett till 1943. Det var krig. Tyskarna började få det svårt. Eisenhower blev amerikansk befälhavare. I Åseda var det full fart på Lindahls, på Garpen och Hjort. 50 man arbetade vid järnvägen. Tågen gick till Kalmar och Nässjö och Växjö och Hultsfred. Byte i Nässjö till Stockholm. Moranisse vann Vasaloppet 1943 för första gången. Mick Jagger och Keith Richards föddes. Det var början till Rolling Stones. Kung Gustav V fyllde 85 år. Filmen Casablanca med Ingrid Bergman och Humphrey Bogart hade premiär. Den spelades upp på Centrumbiografen i Ordenshuset i Åseda. Alla var där, utom de som var inkallade. En ung man vid namn Sten tog över charkuteri och affär. Sten på backen satte klackarna i golvet på Kexaliden och började göra isterband och falukorv och blodpudding och medvost och sylta och prinskorv och pastej. Svea stod i affären och Stina Gasslander född Ramgren var där. Inte nog med det, två döttrar föddes, Ingrid och Marianne. Snart jobbade Gösta och Tage och senare Bengt och Sven-Erik och många andra där. I det röda huset på gården där föddes korvar och alla andra produkter när det begav sig. Ingrid och Göran tog över när Sten gick i pension och nu är det tredje generationen Fredrik som är charkuteristen. På menyn finns det vildsvinskorv och ännu mer isterband. Och hela Småland, Ramkvilla, Stenberga, Kostberga, Kosta, Emma, Borde, Norrskjult, Lenhåll, Vetlanda. Säg en ort som saknar Stens varor. Bengt Pettersson, du jobbade hos Sten väldigt länge. Hur många år jobbade du där? Ja, strax över 50. Ja, det var en ganska stor del av ditt liv. Ja, det kan man säga. Jag jobbade på Tormåsen i Flybo en sommar där och allt. Ja, och sen blev det Sten. Sen blev det Sten, ja. Ja. Kunde du något om korvar och pastejer när du började? Ingenting. Nej. Var det lätt att lära sig? Ja. Ja, det lektes ju in. Jag var ju så pass ung, jag gick och läste då. Så att det bra arbetskamrater var det som lärde mig. Och... Vad tyckte du det var mest kul att jobba med där då? Ja, man var ju nyfiken på allt. Man ville ju läsa allt. Då till att börja med så var det ju bara mest då falukorv och folkbordskorv, vinekorv och prinskorv och de här. Och det gjordes ju, det mesta gjordes ju bara till butiken då. Ja. Det var ju få leveranser vi hade. Lite i kring här som gick med järnvägen då. Mm. Men sen körde Sten ut en del själv? Det blev ju mer och mer sen ju. Mm. Så det gjorde. Hur tror du det ska gå nu med en ny stor fabrik? Ja, vi får hoppas det går bra. Mm. Det är bra. Det blir jättefint där. Ja, Sven-Erik Malmberg. Du var en av dem som jobbade hos Sten. Ja. Och gjorde både korv och pastej och sylta kanske? Ja, det är inte så mycket. Nej. Men att det var ju med, hjälpte till lite grann i den kanten. Det var det. Jag var ju mer ute på när man paketerade till affärer. Och så. Det var det du jobbade med, ja, mest. Ja. Hur var det som arbetsplats? Det var jättebra. Ja. Det var trevligt jämt. Du trivdes? Ja, det var, ja. Och Sten, han var ledsen hela tiden. Ja, det är synd. Nej, han var härlig. Va? Han var på gott humör. Ja, det var han. Ja. Sällan han var. Utan det var gott humör hela tiden. Ja. Kommer du ihåg några speciella kul grejer sådär? Ja, det var ju en grönsakskille som körde från Växjö. Kapalund heter den. Och han kom upp en gång och kom lite tidigt. Och då sa Sten till att gå upp dit. Till grabbarna i fabriken. Och säger att jag skickar till att de får en korv. Ja, han kom upp. Och tog han slängde i ett par korvar i grytan. Och han fick det och lite senap och så stod han där åt. Och så rätt var så kom Sten upp. Och när han kom in och ställde han sig i dörren så tittade han på gubben och sa du, nu åker allt den gamla sura korven med. Och att han hade svårt att tugga och svälja killen där alla. Så att den sista biten hade den kastade han i vedlådan. Han var aldrig uppe med sin. Nej. Så Sten sorterade han flera gånger men då sa han att jag har precis ätit frukost.
Ja, det var lite typiskt sten det. Ja, det var typiskt sten det. Men Gösta var ju också en rackare på. Ja. Jag vet en episod en gång då hade vi fått in korv, inlämnat korv alltså som det hade gjort hemma. Och det hängde in den i röken så när de skulle ta antingen så var det inte bättre att ett spett tippade. Så det åkte ju ner korv på golvet. Och det är ju spån och allting blir ju där inne i röken. Så det såg inte så bra ut. Och sen då när de kom och skulle hämta så ju till just det här får du ta hand om. Där, nu går vi undan. Ja, så just det. Han tog det där och när de kom in då så spände han ögonen i dem. Ni ska jävlar vara glada, sa han, att de fick någon korv överhuvudtaget. Yes, och så var det. Ja, det exploderade i röken, sa han. Och de tog korvarna och var så glada så. Sven Karlsson, du sjöng i Åseda kyrkokör. Birger Svensson var dirigent och ledare. Och i den fantastiska kören så fanns också Sten Johansson. Var han bas eller bariton eller tenor eller vad var han? Vet du det? Han var tillsammans med mig tenor. Så vi sjöng tillsammans under många år. Ja. Och det var ju en väldigt fin herre att ha jämte sig. Ja. Han hade alltid historier på gång. Ja. Och det hade han ju på grund av att han var ju mer känd som Sten på backen eller Sten på lien. För han hade ju sin verksamhet där. Han sa själv att han var väldigt svårt att hålla gasen på rätt ställe på bilen. Så det gick ofta fort på grusvägarna bortåt. Ja. Och då hade han lite kontroverser med förtjäningsmannen i Fagerhult och i Högsby. Han hade en annan ett annat hus för sig, den här gode Sten. Jaha. Helst när det kom någon ny dam i kören. Så skulle han, när han kom in på övning då, så kunde han gå fram till damen och säga det. Tack för i natt. Och vi som hade varit med lite grann, vi visste ju vad det där var, men den stackars damen där. Men han var så pass artig så när han gick tillbaka sa han, jag tog nog fel på person. Kommer du ihåg något från Rotary? För han var ju där också. Rotary, det är inte så mycket som jag kommer ihåg, för det är ju ett stort gäng som samlas där. Det var, jag vet vid ett tillfälle när vi hade kvällsmöte på den tiden. Så vi satt lite längre då än vi gör idag. Och då satt vi åt middag. Och den bestod av stekta isterband och potatis. Och vi satt ju där smaskade och det tyckte det var bra. Och då när vi hade ätit färdigt så ropade Sten på källarmästaren och sa att det var en fantastiskt fin korv ni har här. Det måste jag nästan kunna få receptet på var du skaffat den. Ja, men Sten, så källarmästaren, det är ju ni som har levererat. Va? Kan vi göra så god korv, så Sten? Den här satsningen i Åseda har också uppmärksammats internationellt. And now directly to Sweden and a little town called Åseda. Today is the opening ceremony of the new factory for the Schaktery Sten Johansson Åseda. The entrepreneur is Evald Strandberg from Åseda Heating, who made this possible with the best handymen in Sweden. Combi Plates, Åseda Electric Services, Groundfloor Big. It is a very big day for Sweden, and folks, if you are in Sweden, visit Sten Johansson. Så vill jag bara tillägga att bland det första jag gjorde när jag var 4-5 år, det var att jag vandrade 300-400 meter från Vasagatan ner till Käxtaliden, köpte mat till Olga, Gunnar och mina syskon. Ett stort grattis till Sten Johansson AB och alla ni som har jobbat med det här projektet. Det här är Lars Gunnar Erlandsson, Käxholm.